Första hörn av felspel alltså. Ifrån höger, bollen kommer in. Skottet går långt bak och den sitter i taket direkt. Jimmy Heinonen som nästan kommer som, ja, vad blir han? Sjätte, sjunde skytte. Ja, det var någonting sånt. Folkesson. Och tappar man bollen här på mittplan och det här kan bli kosan. För nu går det av. Oskar Wikblad har bra fart här. Wikblad går in i mitten, får ett bra skottläge och tvåan sitter. Ja, ja. Man får inte tappa bollen i ett sån där sekvens, jo. Fjärde hörnan för Edsbyn och samtliga ifrån höger. Bra rusat. Wikblad får chans igen. Nu kommer han ut stort och tredje chansen. Då sitter den i mål och vi har 3-0 i Edsbyn. Ytterligare ett fint lyft i friläge och han sätter 4-0. Ja, Per Helmers lyft här, de har varit fantastiska. Men var offside det, Joel? Nej. Här kommer ett fint omställningsläge också om man orkar här. Man kommer 3-2 i Örebro. Det är Sjölander, Jakob i förnamn med bollen här. Spelar ut en fint läge för Eriksson. Oj, alltså, ja, det vart för liggspel där. Får man väl säga en 50-50 situation. Det är Anton Engström som ska ta den här straffen då mot Oskar Löfström. Och den sätter han säkert, Engström. Och skönt för Örebro att komma in i målkolumnen också. Absolut. Kommer Marius som kommer. Marius Åström med bollen. Knackar in den. Oj, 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 oj. Gånger två. Oj, bollen går in. Det var ett skärmål där. Och det där var ju... Först höll det på att bli ett skärmål. Och det var ju nästan till en grotesk räddning. Eller utmärkt räddning från Sebastian Lundgren på första läget. Helmyrs. Kolla på Per Helmyrs. Hela Vårig. Spelar in den och han syr upp den i taket, Oskar Wikblad. Ja. Och 6-1 är det faktum. Ja, det är en ruskig effektivitet där. Fast man har missat två nedtag på friläget så har man satt nästan allt i övrigt. Otrolig yta om man får fram passningen till Åström. Han går själv här, Hedell. Oj, det var... Och det där tänkte jag säga var väl en snudd på straff. Det. Ja, linjedomen pekar på dödboll, men... Wikblad får chansen att göra sitt hattrick här i första halvlek då. Ska han göra det, frågan? Wikblad mot Lundgren. Det ska han inte. Ja, bra första halvlek här av gästande målvakten. Och Wikblad har haft både två och tre möjligheter att göra hattrick här nu. Och den kommer in långt bak. Fösningen sitter i mål. Det är Martin Frid där som föser in den här bollen i hålet. Målvaktens hål där då på linjen. Helmyrs. Åh, vilken fin skottfint. Per Helmyrs. Åh, en klubba skridsko. Blir lite upphakad och det lär väl vara straff det där tänkte jag säga. Se om Wikblad tar revansch här nu. Det gör han. Den där sitter som en missil rakt ovanför huvudet på Sebastian Lundgren. Ja, han fick ju upp en lite högre där så då blir det ju mycket svårare för målvakten. Så det är ju 11 mot 11. Jag får se, inte känns som där. Nu kommer... Oj, det kommer Jimmy igen va? Heinonen. Ja, Heinonen. Det var... Jag tänkte säga det var nästan så Bergman täckte bort Heinonen där. Men han kom förbi ändå och satte dit bollen. Hela Mori. Helmyrs, nu är man stillastående i Örebro här. Helmyrs kommer långt, han kommer i skottläge. Och den sitter i mål. Ja. Där går ju nästan rakt igenom handskarna på Lundgren. Ja, det är runt så... Lundgren här, men det där kanske den bollen ska ta. Leverin som tar en svår väg. Och tappar bollen där man inte ska tappa den då ur ett ÖSK-perspektiv. Nu kommer Frid, droppa bakåt. Nytt läge, oj, den där sitter i taket. Har han gjort hattrick nu, Jim Heinonen? Ja, visst har han det. Ja. Tionde hörnan. Och den bollen sitter också i mål, Joe. Ja. Men det är en ruskig effektivitet i Elfsborg nu. 10 hörner, 5 mål, 50%. Ja, det är ju unga pojkar också som behöver speltid i benen. Absolut. Kan de få 20 minuter på, i sträck här nu så är det såklart fördelaktigt. Och ett skott här. Känner som man kom lite långt ut hörnan där, men... Och Hagström får ingen träff och så dräller han lite i andra läget där också så han samlar hela vår och kan hitta ett fint läge. Nu kommer Wikblad igen. Ska han göra sitt fjärde? Det ska han. Det där skottet går inte att ta för det där är en projektil där utav den stora modellen rakt upp i nättaket. Ja. Bra för Skarps och Marius Åström att få vara med och åka för det blir lite ytor åt dem så de får känna på lite grann. Nu kommer ju Skarps igen här. Ja, han har ett tungt skott. Får vi se det nu? Det får vi. Oj, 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 oj. Apropå tungt skott. Ja. Där smalde ordentligt, Joel. Ja. Men 3-4 skott ur sån här vinkel i nättaket och 5 hörnmål. Det är ju brutalt skytt man visar prov på här nu i det röda hemmalaget. Nu kommer Hedell däremot. Hedell som kommer där. Och nu drar han till. Och han klistrar den. Vilken räddning han gör.
Han klistrar den Lundgren. Ja. Oj, men utkastet ifrån Lundgren var ju väldigt tveksamt. Råkt i gapet på Granqvist och spelar till Frid och där har vi 15-1. Ja. Och där får man väl säga att om man gör en fin räddning så är det ju ett litet tveksamt utkast sen. Ja. Det här är nog de största siffrorna jag kommenterar i bandysammanhang och då börjar närma mig 200 matcher nu. 15-1 har vi, det är 12 minuter kvar också. Nu kommer Wikblad igen. Ska han göra sitt femte? Ja, det ska han. Ja, det gjorde han. Vi har 16-1. Han hann inte ihop med benen där. Det har varit en isare mellan benen där. Nu kommer Örebro här då. Simon Folkesson. Försöker droppa in brorsan Robin där. Det går inte och då kan man ställa om medspel om man är alerta. Skarps. Ytan finns för Wikblad. Han är sugen på mer mål. Det är jag rätt säker på. Wikblad! Och det är mål igen. Wikblad bara mater på och så fort man över planhalvan så är det en pass ut i vinkeln och det sitter. Så är jag, Robin Mårtensson och Joel Lundgren vid min sida tackar för er som har kollat på.